Och på tal om Danmark som du nämner, det har skrivits en del om det, att du ska ta över det danska landslaget här och sådär. Har det påverkat dig, laget på något sätt, och är du lika fokuserad på Malmö som du har varit innan de här spekulationerna började? Ja, det tror jag gör då. Det, jag har gjort det, jag har kanske gjort ända med också, kanske gjort för mycket. Men i alla fall gjort det och sörja för att vi har grundiga nog i vår förberedelse. Vi startar redan på fredag och förbereder oss för den matchen här. Och nettopp med tanke på det du säger, för det är alltid lätt. Och jag säger alltid att det är alltid lätt att bruka det som ett argument för att det har varit mycket förstyrrelse. Men vi har ju störningar hela året igenom sån sätt med spelare och nu är det tränare som är aktuellt i ett eller annat. Men är det viktigt att hålla fokus, så jag plejer alltid att träcka tillbaka och gå tillbaka till 1999. När jag skrev under för Brøndby i april månte, och svensk journalist var helt klar på att jag kommer inte att tappa fokus på kampen om att bli mäster med Helsingborg. Det gjorde jag inte, vi blev mäster i 99. Och då var det hel säsong som måste gå med det över huvudet hela tiden. Men jag försöker göra en så bra jobb som möjligt där det är till en värd tid. Och så hoppas jag att spelarna inte blir märkt av det. Jag har också talat med Marcus om den situationen där, så han har varit informerad på vad som ligger i de ryktena. Så det vet jag.